God morgon, eller god eftermiddag, jag går med dem här. Snart 11. Jag åker gamla vägen här. Här rycker Flensvägen infarten till Flen förr. De håller på och gräver här borta. Så. Asfalten är borttagen. Det är sant. Så jag gick förut här. Den gick ju här och sen... Där går stambanan på Gärde där. Nej, det är inte stambanan för helvete. Det är ju Oxelösundsbanan. Stambanan kurvar längre bort. Den går ju långt bortåt. Det är en gårdsjö. Gårdsjön. Så är det. Här. BPS. Baksida på BPS. Här gick jag på vägen. Här. Han kurvar väl uppåt Nyköping här någonstans. Ska vi se. Där fanns ju inte förr heller det här bygget. Det var ju BPS ett tag. Vad var det innan BPS? Bröderna Persson. Ja, men åkare var de inte där. Lastbilsåkare. Nu är det en stort... Det är väl Holle Nederländsk storbolag som säljer traktorer och skördetröskor och alltihopa det där. Men vad är det för bank? Är det Sörmlandsbanken? SE-banken? Ja, det är väl Handelsbanken. Men det finns ju inte i Flen. Åh, vilken fin ek där. Här kommer han till Inlandsbanan som sagt. Men den här vägen vet du fan, han gick ju där borta sen, Nyköping. Nu måste jag över igen, jag ska över där på den vänster, så ser jag. Går det inte att cykla, va? Går det. Se upp för tåg står det. Ja, jag ska gå, jag ska inte. Jag ska inte. Nyförledning. Den där är slipers, nej för fan om man kostar på den här. Här går det tungt grönt kargo, säger de. Grönt kargo. Fan, det är ju genuint. Vad är det för spårvidd? Det är väl samma som det är i England, va? Britterna. Britterna som bestämde spårvidden. Det var det Sverige, var det SJ själv eller? Var det kung Gustav V Adolf? Det var Oskar II som sa att det ska vara spårvidd. Samma som... Kungahuset i England. Tyska kungahuset i England. Men fan var det då på den tiden. Det var ju blandat. Gorm i Danmark. Det var tidigare. Det var inte jag påtänkt ens. Låg inte ens i stadsbotten och vänta på nya tider. Konkurrerade med mina bröder. Svillingbröder. Titta, där ligger det grus också. Men fan. Ska jag gjuta några? Här är en förstärkning. Vad fan heter det där nu? De heter någonting om där. Inte knäckselsmur eller något annat. Det heter någonting. Vinklade betongfundament. Armerade. Här är det också ett gammalt ställe här. Det är gammalt. Gamla ekar. Det är en sån här gammal väg som... Som jag kommer på snart. Alltid lika roligt att åka och titta hur det ser ut. Titta, här har de huggit av en sån där ek. Här har de gallra också, men de har tagit bort allt grot. Den här sjön fanns inte förut heller, den här. Den har svanade ner. Är det sångsvan eller knölsvan? Jag ser inte, det är för långt bort. Och nu finns det gädda i den här sjön. Det kanske finns. Det borde finnas. Det finns ingen förbindelse med några andra sjöar. Men det blir fisk i alla fall i de där sjöarna. Ruder och... Konstigt. Gravfält. Då ska man åka längre bort där borta. Lidagård. Här sitter en liten bänkjävel också. Kulturkåmärkt bänk där.
ekar. Ja, där kommer vi ut på autostradan. Lerbo kyrka, det är ett viktigt ställe, vet du. Lerbo. Det fanns ju lera i Lerbo. Bra lera. Man gjorde tegel. Det finns ju överallt. Kanske här också. Ja, den där jorden här. Lite blandat. Sandjord. Så lera skulle det vara. Det var malt. Det var finmalet. Sånt där som man sjunker i när det är blött. Det är fina grejer. Nu sjunger fåglar, vet du. Nu börjar de. Det är bra om de får bort de där jävla stockarna nu så jag kan sätta upp lite fågelholkar åt dem. Alltså, flugsnapparna kommer ju inte än, men de som har övervintrat, de är igång nu. De ska ju lägga ägg snart. Därför de sjunger. Kanske. De lockar ju på partnern. Där uppe är det en stor sten också, en kultsten där uppe. Det är helt så stenåldern. De där järnåldern. Stenåldern är kanske borta vid 20:e skansen där. Då var det skansar här också. Där uppe. Sen var det sjöbotten det här, havsbotten, sjöbotten. Ja, det är sankt här. Ser man ju nästan att det har varit. Nu jävlar ska vi sätta upp staket här borta. Nu kommer det med biffkor, vet du. Ja, men de har mycket att äta här. Det finns allt möjligt. Det finns vass också. Kan käka vass med. Det klarar de inte av kanske. Oj, vad fan var det där? Axbett. Här är någon som borrar. Det här Paulin. Mörn! Hans och grabbarna, de sätter upp riktiga stolpar nu, vet du. Det är fan, det här är... Sen såg vi på Jolitagården en gång i tiden. Det är frot... Det skulle vara sådana starka stolpar till biffkorna i... Där borta vid Tam, där borta igenom. Upp det landskapet. Men här är det mycket. Ja, men det är bra att det håller kvar, vet du. Det... De här jävla stolpar ruttna i snart, de håller ju inte kvar. Det är tre trådar, nej två. Det ska vi räcka för dem där. Det är lite visenter också, de kan få springa vilt här på gärdena, vet du. Men då äter de upp allt de inte får äta upp. Visenter, det är uroxar. De finns ute i Malmköping, de har ju dem på häng där. Visenter är uroxen. Hämta från Polen, eller hämta från USA där, det finns en bison. Men det är inte samma sort. Jag såg in den, man hade mycket oxar nu. Taminado. Det är tjurar. De äter ju oxar. Sen går det på export mycket. Redan på 80-talet skickar de oxar till arabvärlden. Sen skickade de väl dit såna här killar som satt på kamelerna, dromedarerna. Som är jockis. Jag tror de kör med... Nu kör ju de med high-tech. De behöver inte ha någon jockis när de tävlar med kameler. De behöver inte ha några människor. Det ska ju vägas lika mycket, vet du. Så det inte blir någon fördel. Viktklasser och grejer. Så är det stora pengar också där. Det är sant. Business is usual, säger man. Jag hade väl en jockeybanor i Sverige med. Vad fan vad det hette i någonting. Jag flyttade vid galoppbanan. Täby, var det inte Täby? Till Tungelsta. Jag skulle flytta galoppbanan för de skulle bygga till i Täby.
Greyhounds hade de väl också någonstans. Hundar som sprang efter traser. Business. Ja, den finns ju kvar i England för fan. Här går det bara ett enda flyg för Arlanda ner till morgonflyg. Det ska gå fler. Ja, det var ju 5, 6, 7, 8 stycken förr. Och eftermiddagsflygerna kom ju. Kör de på Kastrup. Arlanda Kastrup. Det går ju här över. Sen började det något stort ibland från Skavsta. Man hör ibland. Är det så? Ja, det är så. Titta, det är jävla soppet fortfarande. Ja, det är idioter som kastar ut från fönsterrutorna, vet du. De är lata jävlar. Vad är det för nöje att göra det, alltså? Ja, de vet ju att det är någon som får gå och städa efter dem sen, alltså. Det är sjukt bara det, den tanken. Ja, det var inte sånt på vårarna förr på 70- och 60-talet. Då gick skolungarna ut och plockade skit också. Det som göms i stö kommer upp i stö sjöng man också då. Då fick man gå ut och plocka. Utan betalt, utan att få betalt. Där man jobbar gratis. Och när svenska skolan var statlig så skickade de, hade skollärarna fått för sig att de ska ha jävla fackmöte, konferens, va? Då fick man gå och titta på diligensen, vet du. På Grand Hotel. Hotel Grand. Granda Hotella. Alla skolungar, vet du, ska gå och titta på diligensen. Kobofilmer, vet du, var viktigt. Det var ett led i indoktrineringen, kanske. Vi ska bli vi ska vara fria västvärldens semafor. Mot undermänniskorna igen. Det gick ju fort det där. Undermänniskorna fanns ju för mig. Undermänniskor och övermänniskor. Det är lite Björklund över det hela, vet du. Det bästa kostar pengar, säger Göran Persson också. Det bästa kostar pengar, men real hat kompetensen, vet du. Olle, Helmut Kohl käkar smör. Och han åt väl smör, han var väl uppväxt efter kriget. Då fanns det bara kartoffler. Hade man smör då var man... Åh jävlar. Smöret, det var ju en... Det var fina grejer då. Det fanns ingen margarin förresten på den tiden. Jag kom nu på 60-talet. Ni som äter margarin, ni får glasögon snart, gick snacket. Mjölkcentralen. Det var ju rapsolja. Ja, Unilever i Flen, Unilever i England. Och så här där mina fingrar, där kör utan handskar. Ja, fimpelvantar, såna vantar som man hade, virkade vantar som var bara halva fingret. Fingrarna ska vara hela. Ut och fiska bara. Och nu Lars, nu får du börja cykla i Hässelby. Vad heter det? Hässelby. Det är varmare i Hässelby för fan än här. Nej, det är nog varmare här än i Hässelby. Det ligger ju norröver. Jävligt hade de för massor med snö fick de för häromdagen. Och där blir det väl översvämningar nu. Jävla Tesseboa, Tesseboa. Jag får ha egna pumpar hemma, de som har byggt och bor i sådana svackor. Får skylla sig själv lite grann också nu. Varför byggde de där för? Försäkringsbolagen vill inte försäkra heller. Men ändå ska de bygga. Bygga.
Jag får göra som i Holland. Där bygger de med fastigheter som flyter som korkar. Om det händer något. Det blir lite dyrt med avloppet och sen elen där. De ska kunna flyta de där husen i Holland. Eller i Nederländerna. De vill inte heta Holland längre. De vill heta Nederländerna. Den halva Belgien är väl... Ja, de är inte det Belgien. Sen för Flandern. Det är tre stycken i Belgien. Det är tre stycken språk. Språk. Isaisagos språket. Det måste samma språk. Att han har moko. Då sitter jag vilken hos oss. Det är inte alls besläktat. Men de har lärt sig det. De snackar ju tyska förr i Finland med. Overklassen. Svenska och finska, det var det. Och så ryska snackar de väl också. Det berodde på vem som var överklass. Det var ingen skillnad på det där då. Och blåblodigt så värre. Det är sant. Blått blod i overklassen. Dureformen kom väl på 60-talet. Ja. Och ett jävla liv, det var någon som duade kungen en gång i tiden. Ett jävla hallå. Knappbaden skrek så det var mycket mörker. Torekovsaden. Så gick de med på att de inte ville vara med längre i riddarhusflaggor och grejer, vet du. Men sen nu jävlar är det fint igen och samma fyrordnar och grejer. Ceausescos samma fyrordnar. Rumänien, det var ju lite kungligt. Nordkorea är väl kungligt med, det går ju back till vår arv. Tredje generation. De kan inte få någon fredsavtal med Yankees än, vet du. Det är bara att skriva under ett fredsavtal så lugnar det ner sig. Nej, men det går inte nu för man måste ha fienden så man kan producera vapen och sälja. Och det måste finnas problem. Det är inte bara Korea utan det har vi förstått i Sverige med. Erik Penser, Bofors, BAE, Krupp. Penser, han kollade hur rik han kunde bli då, Erik Penser. Han var ju storhövding ett tag. Han är väl fortfarande stor penser. Han har ju fonder och sånt. Han har egna fonder. Pensers kalsonger. Han lärde vara björkbonde i Skånen nu. Björkbonde, men han har aldrig gått ut i lagorn. Eller går han ut i lagorn? Man kan ju vara mjölkbonde fast man inte har några djur nu alltså. Det har ju, man kan ju äga, det är väl aktiebolag. Man köper i princip aktier i Pensers fonder så är man delägare i kanske Älvesta gård också. Jag vet inte hur det funkar riktigt det där, men det lutar åt det hållet. Industri, det är sant. Det är sant. Och sen ska man bara växa hela tiden också. Man ska bli störst i Europa, det är viktigt. Arla, det är väl mjölkcentralen. Danska, Arla, svenska. De kör väl ihop och blir störst i Europa. Med ost och mjölk och grädde och filmjölk och alltihopa det där. Årby gård. Det är ända till Stenhammar. Till kungen. Fast staten äger i Stenhammar. Så det är väl statligt egentligen. Egentligen om man tänker efter. Men det är inte fideikommis. Det är väl samma sak där med. Av Trolle.
Wachtmeister, Ljungby, vad fan det heter. Eriksberg. Här kan man ju börja finnas. Älvens station, det är grovgädda sen i helvete. Sportfiskarna skulle kunna ha några brygger här. Men det går väl inte att få några bryggplatser. Det är Stenhammar som äger kullen här. 20 skans. Nej, Tavesta. Tavestaberget. Men nu, sportfiskarna. De hade ju till och med borta vid Ingaren hade de. I Holsta där hade de fiskbåtar förut. Och Näsnarn. Och Bäckershå fanns det. Och där är Frenkattons kommun där. Här uppe på kullen kan vara grillplats. Här går det en väg ner också. Ja, men det ska inte... Det går ju biffkor här. Sen går det i vall här också. Här är det. Då får ju satsbarna komma ut på landet. Luktar på koskit. Komocker. Men de är stora de här mockorna nu för tiden. Det är inga sådana små mockor. Det är bara utan mockor alltså. Ja, de är inte så stora som de var i början. Då var det nästan belgisk blå på dem. Det ser ut som den där tallen står kvar. Hugen och Mumin bor ju här. Det är två korpar. Nu ser jag. Ja, jag har hört korpen ofta. Jag visste inte att de hör till. Det fanns ju bergdjur här också en gång i tiden här bakom. Så Heben är från Panama. Heben. Här finns bergdjur, sa han. För fan. Heben i Höldinge, vet du. Bakom Höldinge Livs där bor Heben. Lekparken där. Den där tallen där, den är kvar. Kan vara där de där körparna bor också. Så det är tätt ut uppåt där. Ja, det syns inte att de har gallrat här. Ja, det är här de har gallrat. Det börjar här. Det blir mycket kvar ändå för att det är det enda det grövsta. Oj, nu ska vi ta det lugnt här. Här kan det vara harligt, halkigt. Halt. Det är ett skitställe på vintern. Det blir bilar ibland i slänten här. Jag förstår inte att det glansis är kobblom. Det hjälper inte då, då åker man. Det hjälper inte om man inte bromsar heller. Då kör man, då åker man ner. Fast man har bra dubbdäck. Inte ens rallybögarna klarar av det om de kastar. Fast de tror ju det själva förstås. För att de är så jävla duktiga på att parera sladdar och sånt. Men om man inte är beredd, vet du, då åker man. Dra på gasen där och sen han bromsar, vet du. Kommer fram idag. Det är kul att se om man klarar den där gurra konststölpen där. Det ser jävligt tajt ut alltså. Men han är duktig om han klarar det. Jag tvivlar. Ja. Ja, nu är han kanske på vägen. Nu har vi blött till att torka upp ett kärleksläpp. Det är precis som han kommer emellan, vet du. Det skiter att köra mer här kanske. Den här vägen är ganska bra. Den är... Det är lagt på lagt här lite grann förut. Den här uppe, ja, men där uppe.
stönpust. Det är katten i alla fall. Han håller sig inne nu. Redan i morse så visade han att det var någonting där ute. Skuggan, han hörde att det var något på gång. Jag tänkte ju ta automobilen idag, men tänkte jag, vad fan, jag måste ju cykla. Det är bra för allt att cykla. Det kan vi där, hej då.